Pfinio, graphen till y är lika med 20 minus 5x är ritad i figuren. Så om ni ser här nu, vi skulle börja med 20, det är en värde vi har. Så har vi, här är det 0, 20. Och om man tittar, om det här är origo, det är hälften. Så för a har vi 0 och 10 redan direkt. Här i b, det är y som är 0 istället. Så ska vi leta efter x. Så har vi y är lika med 20 minus 5x. Det ska vara 0 i y. Så har vi 20 minus 5x. Subtraherar vi båda ledarna i 20 är 20. Så den här blir 0. 5x är lika med negativ 20. Negativ där också. Så om vi subtraherar båda ledarna med negativ 5 så får vi x är lika med positiv 4. Så då har man de koordinaterna som de efterfrågar.